I dagens video ska jag återbygga Manchester United. Japp. Ni tyckte det lät svårt att vinna Ballon d'Or med allsvenskans sämsta spelare. Ni tyckte att det lät svårt att vinna Champions League med allsvenskans sämsta lag. Nej, nej, nej. Det här är den svåraste uppgiften. Spelarna bråkar med tränarna. Det regnar från taket. Allting är kaos där borta. Jag måste bara få säga att i Chelseas sämsta säsong är vi fortfarande ovanför United. Så i dagens video är uppgiften enkel. Jag måste vinna en Premier League och en annan trofé med Manchester United på 5 säsonger. Om jag klarar detta nu, ge mig bara Nobelpriset direkt. Så ut med Erik, in med mig. Den här killen är faktiskt ganska lik mig när jag har långt hår. När vi båda är så Rapunzel, Prince Charming. Goalies. Hörrni, om ni behöver coins att uppgradera ert lag eller att öppna packs, gå in på U7buy. Det är de snabbaste och billigaste. Dessutom säljer de andra saker såsom mobile games, gift cards, game keys. Använd rabattkoden SQUARE för 6% billigare om ni vill köpa någonting. Okej, vi måste gå igenom detta tillsammans för Uniteds lag är så himla stort. Till att börja med tycker jag tycker att André Onana är en väldigt bra målvakt. Jag minns när han spelade Inter och i Ajax. Han var verkligen svinbra. Han var nästan lite för bra. Luke Shaw tror jag att vi måste sälja, ärligt talat. Han är lite för gammal nu. Malas, jag vet inte varför denna killen inte startar. Jag tror att han är skadad i verkligheten. Inte för att jag kollar på United jättemycket, men jag hörde att han inte har spelat på typ 5 år. Jag gillar Varan. Han är bara 30 år gammal. Jag tycker egentligen att vi ska behålla honom. Han är ingen dålig mittback. Han är lite washed up, men vi behåller honom. Jag tycker ärligt talat om Maguire. Jag tror att han är missförstådd egentligen. Och han är alltså absolut inte sämst. Till skillnad från Lindelöf. Lindelöf är bra i landslaget, men i United, han är lite för mid i Premier League, ärligt talat. Han borde spela typ Serie A och vara bästa mittbacken i typ Roma eller någonting. Lisandro Martinez är nog vår bästa försvarare just nu. Vi behåller honom. Jag tycker ändå att det är smart att ha 2 stycken mediokra högerbackar. Men jag tror att Dalot borde starta. Vi kommer vidare till Casemiro, som jag tycker att vi borde sälja nu. Nu är han för gammal. McTominay är decent, men han har haft så många år på sig att bevisa att han verkligen är den riktiga R9. Men jag tror inte att han är det, så vi säljer honom. Mainu kommer dock starta, obviously. Det här är en av de mest lovande, en av de finaste pojkarna i hela England just nu. Vänta, va? Rashford är svårt. Jag tror att Rashford har mycket potential. Han hade kunnat bli en United-legend. Men han har inte visat någonting alls de senaste 5 åren. Det känns som att han har varit 82-ratad hela mitt liv. Typ som Lucas Moura. Han har Lucas Moura-mentality. Så vi säljer honom. Dock, åt andra sidan, Jadon Sancho. Ey, det är nu jag är tränare, Jadon. Du kan komma tillbaka. Jag kommer starta Jadon Sancho. Jag tycker att han har jättemycket potential. Och det är här han ska vara egentligen. Garnacho, i FIFA så är Garnacho dock sjuk. 19 år gammal och 77 potential. Det betyder att han kommer vara typ 90-ratad inom typ några säsonger. Jag vet inte om han är så bra i verkligheten dock. Men vi kan behålla honom bara för att han har bra potential. Bruno Fernandes igen. Han kommer vi bygga laget runt om. Vi behåller honom. Och sist, Mr. Aura. Ja, den här killen är det största skämtet nog. Han var svin... Folk glömmer att han var svinbra i Ajax. Han var jättebra innan han gick till United. Vi måste sälja Anthony. Han är för goofy. Han kan inte vara kvar. Spelar fortfarande Martial här. Oj. Inte länge till i alla fall. Højlund är ju, han är ju nice. Han har mycket potential också. Men jag vet inte. Loneliness can follow me. Vi sätter upp honom i fallat. Om vi säljer honom, då är det bra. Då är det bra. Så vi går på säljningsrampage. Vi säljer McTominay, Lindelöf, Rafael Varane, Anthony, Luke Shaw. Hej, jag är klar. Jag har sålt hela laget. Det vi har kvar är faktiskt ett ganska fint Manchester United-lag. Men det är inte spelare jag vill spela med. Till att börja med vill jag byta ut Mason Mount såklart. Och till det så har jag antingen Mattias Svanberg, 24 år gammal och 77-ratad. Det är en perfekt mid-spelare som United alltid köper. Varför köper United alltid mid-spelare? Jag skojar, jag älskar Mattias Svanberg. Jag tror att han har passat United. Det är samma med Hugo Larsson. En ung spelare med mycket potential. Dock har vi redan Mainu. Så det kanske inte passar jättebra. Dock på striker, Viktor Gyökeres. Såklart vill jag jättegärna se honom i Chelsea helst. Men om man inte går dit, så United hade benefitat lika mycket av honom. En annan klassiker som alla snackar om, att Mikael Olise borde gå till United. Det känns också faktiskt ganska rimligt. Jag har också satt Nanasi här ifall att vi skulle vilja köpa honom. Dessutom, varför finns Pau Gubarsi med in-game face by the way? Varför finns han? Han är 16 år gammal, men inte Lamine Yamal. Varför finns inte Lamine Yamal? Jag vill göra en video med honom. Eller Endrick.
Kendrick Lamar versus Drake. Vem har ni, by the way? Varför finns inte Kendrick? Varför finns inte dem, men Kubarsi finns? Det är... Javi Galan, han, jag tror att han är typ 82 rated. Han hade nog faktiskt fungerat ganska bra i United. Vi ska se vad, när han kommer tillbaka som scoutrapport. Dessutom har jag tänkt på Lee Kang-in. Det känns typ lite som att det passar ganska bra i United. Dessutom att han kan tävla mot Son i Premier League. Det har varit ganska epic. Och sen Jules Koundé, en ny mittback. Han skulle också gå till United och Chelsea. Och sen bara kommer Barcelona, som Barcelona ingen tycker om mer. Jag tror att jag vill börja med att köpa Mattias Svanberg. Jag vill ha honom istället för Mason Mount i alla fall, 100%. Hur mycket pengar har vi? Oj, vi har en halv miljard. Hej. Spelarna vi sålde måste ha gått för mycket. Vi går också och slänger in ett bud på Michael Olise. Och faktiskt Victor Gyökeres också. Oh, jag hatar när sånt kommer upp. Om ni inte vet hur man fixar det, by the way, jag kan förklara lite snabbt. Vi måste gå in till Portugal och sen måste vi köpa någon av deras spelare. Men det är sagt, Diamande är faktiskt väldigt, väldigt bra. När jag gjorde karriärläge på Sporting, vi kanske köper honom. Jag gillar Gonçalves också. Och Marcus Edwards. Det känns som att han har passat till United. United borde bara köpa Sporting. Det känns som att de har råd med det, ärligt talat. Nu, vi måste gå in på Diamande, okej. Det här är hur man får Gyökeres också. Vi måste erbjuda Højlund och sen bara skjuta rakt av. Plus lite pengar. Och då var det inte så långt ifrån. Nej, det var bra. I och med att jag inte ens vet hur mycket, vilken rating han kostar. Eller vad jag heter. Varför pratar jag så snabbt? Jag pratar om XQC. Fixa till lönen. Vilken rating är... Om han faktiskt har bra rating så kanske han startar. Jag vet att han har bra potential i alla fall. Och det känns ändå som en spelare som United hade kunnat ha. Vilken rating? 78. Se, han startar typ ärligt talat. Vi behöver inte ens köpa kunden nu längre. Men det är sagt, nu har de... Ja, kolla. Nu har de Højlund, så det betyder att de kan sälja Victor Gyökeres. Man, jag finessar systemet så hårt. Och han är nu våran. Åh, det känns lite konstigt. Det känns konstigt att Gyökeres i United. Och Michael Olise är nu här. 70 miljoner. Det är bra pristag. Ja, jag insåg. Jag klickade precis. Han är 21 år gammal och 81 rated. Det är ärligt talat sjukt. Och Svanberg, in med dig, min konung alltså. Oh, min prins. Och nu då, vi får... What the f... What? No way att Lee Kang In är 79. Jag tror att han var typ 86. Och jag menar, som om jag inte köper Lee Kang In ändå. My broda. Så det här är alla transfers vi har gjort nu denna säsongen. Och jag tror inte vi behöver mer. Vi kan vänta med dessa. Nästa säsong kommer jag nog köpa lite mer obskura transfers. Det här är liksom mainstream transfers. Det här är sådana som alla vet att United borde köpa egentligen. Så nu är det dags för oss att simulera denna första säsongen med United. Och om vi kommer typ topp 4, ärligt talat, då är det ganska bra. Det är typ allting vi behöver. Säsongen är avslutad och jag har stora nyheter. Alltså BBC-nyhet, nej. Till att börja med, vår striker Victor Gyökeres är nu 86 rated. Han har gjort 37 mål och 7 assister på 55 matcher. Det gör att han också vann Player of the Season i Premier League, boys, i debutsäsongen. Lee Kang-in har varit bänkad hela säsongen och han har ändå 8 mål och 6 målpassningar. Och Lee har varit decent. Bruno Fernandes dock, vilken konung. 16 målpassningar och 27 mål som mittfältare. Sancho, helt okej, helt decent också, också. Mainu, bra stats. Och han är bara 76 rated. Men jag tror att det borde picka upp lite snabbare nu. Det borde göra det. En spelad match på Johnny Evans också. Man måste älska det. Vad har vi lyckats vinna? För det första i Premier League har vi kommit topp 4 direkt. Okej, Chelsea på 7:e plats. Åh nej. Liverpool 5:a. Vi är topp 3. No way att vi har vunnit den första. Okej, vi är 2. Det är inte långt. Det är en väldigt, väldigt bra första säsong. FA-cupen. Så går vi ut i final. Man, vi kom väldigt, väldigt långt. Vi går ut mot City också. Det är respektabelt. Carabao-cupen. Hello? Omgång 3. Vi förlorar mot Bournemouth. For sure. Och sist Champions League. Vi går ut tillsammans med Bayern München. I åttondelsfinalen möter vi Atletico. Vi går vidare. Kvarten. Vi möter Arsenal. Vi går vidare. Semin. No way vi möter Bayern München. Och sist vi möter Barcelona i finalen. Och... No, imagine om vi hade fått Champions League första säsongen. Ey, vi kom väldigt, väldigt långt. Vi kom väldigt, väldigt långt. Ja, det är ingen dålig säsong. Och som ni ser, ledningen gillar mig. Ey, för första gången. Jag trodde inte det var möjligt i Manchester United-karriärlägen.
Säsong 2 nu. Oj, okej. Jag tror att denna säsongen vill vi nog sälja Sancho. För jag vill att Lee Kang-in ska börja starta. Han är bara en rating mindre, men han är typ 3 år yngre. Så han måste starta. Och Sancho, det är för många yttrar igen. Vi har Diallo, Garnacho. Vad gör Greenwood här? Nej. Och Pelistri också. Nej, United, sluta med yttrarna, ärligt talat. Men sist, kanske att vi vill ha en ny målvakt nu. Och Nana börjar närma sig 28 år och han är bara 85-ratad. Kanske att vi vill byta ut honom nu. Så vi går och säljer Sancho, vi säljer Mount och André Onana. Greenwood, men nu till att köpa spelare. Vi köpte först Hugo Larsson, äntligen. Och sen en ny målvakt, Bart van Bryggen. Verbryggen. Hey, stay with me now, stay with me now. För vi köper också Ter Stegen, vår main målvakt. För kolla här boys, kolla. Denna Verbryggen är 21 år gammal och 77 ratad. För jämförelse, vår andra målvakt Bajindir är 26 år och 77 ratad. Den här killen har så mycket potential. Det är faktiskt, han ger mig lite så Van der Sar vibes. Ter Stegen kommer starta, men han är 32 år gammal. Jag vill bara ha någon riktigt maffig målvakt liksom, som kan hjälpa oss att vinna Premier League, Champions League och allt sånt där. Så därför har vi Ter Stegen. Men han kommer bli pensionär väldigt snart tror jag. Så sen tar vi in Verbryggen. Och sen Hugo Larsson, vi behöver någon bänkvärmare på centermitt, för vi sålde Mason Mount också. Så jag tror att detta är ett ganska bra lag nu. Det är dags att simulera nu. Och jag tror att vi ärligt talat har till Premier League denna säsongen. Vi borde ha det. Säsongen är nu klar. Och det är dags att kolla vad vi fått. Men först, Jökeres är 90 ratad. Innan vi kollar några av våra spelare stats, jag måste bara se, är Jökeres toppscorer? Han är 2. Men Bruno Fernandes är också där nere. Mannen, typen nu att Jökeres vann. Vänta, om vi bara simulerar lite, kommer det bli play of the season? Ja. Nej, det var inte. Men okej, så först, vi har vunnit FA-cupen. Vi har en trofé. Så nu behöver vi bara vinna Premier League för att ha avslutat hela utmaningen. Det har vi gjort. Mannen, vad easy. Det här var för, på 2 säsonger har jag lyckats återbygga dem. De går ut i finalen i Carabao Cup och sist Champions League. Vi kommer till semifinal. Alltså det är så sjukt, för det är så sjukt egentligen alltså. Oh my god, vilken säsong. 53 mål och 11 målpassningar. Det är en så sjukt. Bruno Fernandes. Vänta, jag har typ hatat på Bruno Fernandes lite för mycket. Mannen, hur 30 mål och 30 målpassningar på 62 matcher som en cam. Jag tror att jag underskattar Bruno Fernandes. Jag har inte ens ratat honom speciellt högt de senaste åren. Jag tror typ att jag vill, alltså vi har avslutat utmaningen. Vi klarade det. Yay! Vi klarade utmaningen. Men jag tror typ att jag skulle vilja simulera en säsong till och försöka vinna Champions League med Manchester United för att på riktigt ha återbyggt dem. Återbyggt dem till världens bästa lag alltså. Oh my god, jag har inte ens tänkt på det. Martinez är 90. Och kolla, det är det. Jag har byggt ett så bra lag att vi har framtiden också. För vi har Larsson på bänken, vi har Garnacho, vi har Diamander som är 87 nu för att Maguire, han var skadad tror jag. Men jag tror för att om vi ska ha det riktigt, riktigt framtida Manchester United-lag, kanske vi behöver köpa en ung försvarare till istället för Maguire och en ung anfallare. För den här McNeil... Vi säljer Maguire, så vi köper Kubarsi från Barcelona. Vi säljer också Mattias Svanberg menar jag, och köper Douglas Luiz. Tyvärr. Vi säljer Malaysia, för jag vet inte, han var ganska stagnant i typ 83-ratingen. Så vi köper en ny vänsterback, Fran Garcia från Real. Och en backup vänsterback också, Lewis Hall. Mina damer och herrar, vi simulerat ännu en säsong och detta laget blir bara sjukare och sjukare. Mainu är 87 rated nu. Hur gammal är han? Han är 21 år gammal och 87. Det där är så sjukt. Men okej, så vi slutar av säsongen och Jökeres blev skadad, så han har haft en ganska dålig säsong. 40 matcher och 14 mål och 3 målpassningar så där. Och Lis har haft en bra säsong, för jag satte honom som center forward, så han blev striker. Bruno Fernandes igen, han fortsätter att koka. Som ni ser så är vi Champions League-finalen. Det här var jag ville vinna denna säsongen. Allt annat spelar ingen roll, men vi kan ändå kolla FA-cupen, vi vinner den. Community Shielden, går vi ut i finalen. Premier League vinner vi igen. Liverpool kommer 2. Carabao Cup,
Varför är det alltid Carabao Cupen? Den flippar upp oss. Så det är literally den sista matchen vi har denna säsongen. Sista matchen denna videon. Och jag tror att det är bara passande för oss att kolla på denna matchen. Jag tror att vi har stor chans att vinna detta. Men vi sätter på taktik vi och ser. Det här är första och enda matchen vi faktiskt kommer se våra spelare spela. Jag tror på oss. Där är jag också. Där är jag. Okej, nu sätter vi igång. Det här mina vänner. Det här är dock nice. Och se detta i finalen. Båda Manchester-lagen också. Jag tror att City har inte ändrat jättemycket. I karriärläge så brukar AI inte ändra jättemånga spelare. De har fortfarande De Bruyne. Känns inte som att han borde vara jättehög rating fortfarande. Okej, okay. Lee Kang in. Okej, okay. Oh my god. Det där är Sons största rival. Vilken playmaker. Gyökeres har redan ett mål. Hur är detta lagligt överhuvudet? Det här är inte lagligt alls. Det här är inte lagligt, jag lovar er. Okej, vi ska inte sova på Jeremy Doku igen. Okej, förlåt mig. Wow, det står 1-1 i Champions League-finalen. Okej, kom igen. Wrap it up. Bruno Fernandes, är vi arga? Och Lis, det där var så... Olja in dig själv. Vi ses där klockan 3. Straff, det är mål! Är det... Nej! Fan, varför har City Davis? Varför City köpt Davis? Alfonso Davis, det är inte lagligt. Vi är dock diamanten. Vi har diamond på mittbacken. Jag tror ärligt talat att City kommer köpa dem i verkligheten. Det här är de spelarna jag tror att City på riktigt kommer köpa. Och Lis, diamante. Och vem har vi annars köpt? Vi har köpt ny vänsterback. Likan in känns inte jätterimlig. Nice räddning. Och Hugo Larsson, det är de tre jag tror att United någon gång kommer köpa inom de närmaste typ 5 åren. 100%. Ni kan ta ekonomiska råd ifrån mig, boys. Jag lovar er. Ni kommer betta huset på det. Ni kommer tjäna miljoner. Jag lovar er. Likan. Den här killen är assisteringsmaskinen. Gyökeres. Han skulle fortsätta bak. Oh, vilken block från Martinez. Och där går halvleken, mannen, det står 1-1. Gör vi byten nu? Vi måste kolla, är det någon som är typ halvdöd? Nej, alla har så bra kondition. För vi tränar dem hårt. Men det är sagt, ska vi göra något? Ska vi tänka Garnacho istället för Lee Kang In? Han gör så många bra löpningar och passningar och allting. Typ att jag vill ta in Larsson istället för Douglas Luiz. Det är nästan på den nivån. Och han hörde mig. Douglas Luiz hörde mig. Vilken räddning! Jag är så glad att vi köpte Ter Stegen faktiskt. Det är tur att vi inte bytte ut honom mot den yngre målvakten, för jag tror inte han hade räddat allt detta. Och sen så får Phil Foden en chans direkt efter, såklart. Ja, vi måste täcka Haaland! Martinez. Okej, Fran Garcia, Larsson. Nice nickning, Larsson, okej. Gyökeres, han går tillbaka lite. Ja, tappar dessa bollen. Vi har bollen här med Martinez. Okej, Diogo Dalot. Ser vi Olis, kanske? Yes sir. Oh my god, vilket inlägg. Okej, sista. Jag kommer till Garnacho. Jag tror att det är hans chans. Han måste få chansen. Kom igen nu, Garnacho. Jag vet att du kan koka åt oss. 3 minuter tilläggning. Okej, det är bra. Säg inte att det blir straffad dock. Vi får inte släppa in något. Okej, bra, till stegen. Uppen. Vi hinner. 1 minut till. Ja, vi hinner 100%. Och kolla det anfallet. Oh my no. Det där var en dålig passning, Manu. Gyökeres är god! Passa! Sweatan! Han sweatar inte, men den går in ändå! Manchester United har Champions League-trofén! Vi har lyckats återbygga den här hundrafts... Kolla! Oh my god, jag älskar att se det! Vi kan inte låta Obsen veta att jag gillar Manchester United 2025s lag. Oj, nu råkar jag skippa celebration. Men vi har det äntligen, boys! Där ser ni, jag har lyckats återbygga Manchester United väldigt, väldigt bra också. Gyökeres, vilken goat han är. Alltså, vilket lag han än går till efter Sporting, det laget kommer vinna Champions League inom 3 säsonger. Så är det. Men det är sagt, tack så mycket för att ni har kollat. Jag har varit Squar. Tack så mycket för att ni kollade denna dagens video. Kommentera om ni skulle vilja se mig göra en rebuild på något annat lag. Kanske Tottenham är lite konstigt egentligen. Barcelona, kanske Barcelona. Dessutom, tack så mycket till dagens kommentar. Ha det så jättebra, Europa. Jag älskar er. Okej då. Hej då. Hej.